människor! Ofattbart! Ja, och norrmän och jag vet inte gudan allt. Var kommer ni ifrån? Är ni från Stockholm? Tror ni att vi kommer att klara detta, vi som är från Göteborg? Ja, jag är osäker, men vi ska försöka. Mina damer och herrar, får jag lov att presentera en mycket god vän och en trevlig pianist. Nämligen Janne Lukas! Och han ska inte spela något mindre eller mer än Chattanooga Choo Choo. Yeah!